Är det nog inte någon överdrift att säga att nerverna är på helspänn här nu igen. Som vi såg igår, så de här övertygade investerarna, de säljer på uppgångarna snabbare och snabbare. Och det är ju inget bra tecken. Det kom ju bra makrostatistik igår, men det räckte inte. Nu är det så att man vill vara på den säkra sidan och ha mycket cash. För man tror att det finns allt för många osäkerhetsmoment. Och hela Europakrisen med Grekland och Grekland och Grekland, det är det man pratar om här. Och det värsta var att under de sista 2 minuternas handel så orkade S&P-indexet inte hålla emot på stödnivån. Utan det föll igenom en psykologiskt viktig nivå. Så nu på efterbörsen ser man hur säljarna har kommandot helt och hållet här. Därför kommer det bli en mycket spännande dag idag.